Du ska inte visa den här filmen, va? Eller? Bara se ut. Det är bättre va, i fall, va? Här kommer livet och du fattar ingenting. Här kommer livet och du fattar ingenting. Så nu gör du regidebut då, med långfilmsformat får vi tillägga. Och filmen fick ju ett otroligt bemötande på Göteborgs filmfestival. Och nu kommer den äntligen till publiken. Jaha, sort of. Sort of, ja, precis. Och det är lite där min fråga landar. Hur känns det att den ska komma nu, liksom, mitt i allt detta? Ja, alltså så här är det ju. Att vi har inget val här. Mm. Jag skjuter upp den här två gånger. Och om ett halvår, om man börjar visa film igen i september, liksom augusti nästa år, så är det liksom 1,5 års filmer som ska ut samtidigt. Mm. Och vi kommer fullkomligt försvinna med våran lilla diskbänksrulle där. Så att då måste vi vänta ett år till. Och då har vi en 4 år gammal film. Alltså till slut bara så här, vad drar man gränsen? Så att vi släpper den här nu i varje fall. Och så letar vi efter någon slags streamingplattform som kan lägga ut den så fort som möjligt så att den finns tillgänglig. Men Okay. Det har vi inte hittat än. Så att, ja, här är vi. Det kan ju inte vara så att det är bara ett kön som behöver firas. Då blir det ju snett alltså. Då har man inte fattat det här med alla människors lika värde. Men de så kallade feministerna tycker ju att allt jäkelskap i världen beror på män. Alltså. Vet du vad, Bosse? Jag tycker att det låter som att du inte har fått fitta på länge. Vad sa du? Det blir lite sådär coitus interruptus med efter filmfestivalen, så här finska rycket, att man inte fick slutföra. Man kände verkligen så här, nu jäklar liksom. Men så tänker jag också att det här är vad det kostar. Samhället, vi kan inte hålla på och säga emot det här och gnälla. Vi får acceptera spelreglerna. Jag såg en pressvisning då. Man vet ju aldrig vad de andra tycker. För alla kritiker är så jäkla hemliga. Men sen när jag tryckte recensionen så började jag liksom scrolla runt lite. Vad tyckte folk egentligen? Och det var ju verkligen överväldigande positiv kritik. Mm. Hur trodde du själv att det skulle gå? Alltså hade man vetat hur man gör någonting som alla tycker om, då hade jag ju bara gjort sådana projekt hela livet. Och det har jag ju faktiskt inte gjort. Jag har gjort en riktig jävla minsmällar också. Så min teori kring det där är att man gör det man själv tycker är intressant och bra just nu. Och så gör man det så bra man bara kan. Och ibland så stämmer det. Stjärnorna står på rad liksom. Så får man till en sån där Nile City eller The 90s eller Ljust och fräscht. Alltså någon sån där liksom, som smäller till liksom. Men oftast får man inte det. Men jag har aldrig försökt göra någonting där jag har spekulerat i att det här tror jag folk vill ha. Som att göra en stor film som jag tänker, eller en stor tv-serie eller en scenföreställning som jag tänker så här, det här tror jag folk vill ha. Vi har gjort det en gång. Vi gjorde en grej som heter Glenn Killing på Grand, där vi gjorde liksom hits och sådär. Så vi trodde folk ville ha. Det är den mest sågade produktionen vi har gjort någonsin. Så jag har lärt mig att man gör bara sitt lilla skit och så hoppas man att det funkar. Sen så tycker jag att när jag tittar på den själv i klippningen och så här, satt själv och körde den själv på klippbordet, så tänkte jag så här, det känns i magen på slutet. Och det är alltid en bra grej. Det ska inte kännas i huvudet på slutet. Det ska kännas i magen. Att man ska inte kunna värja sig mot slutet. Och det var någonting som jag höll på jättelänge att brottas med. Men det tycker jag så här, det fick vi fan till. Alltså. Och det var en bra indikation på att det var någonting som kommer funka. Och så var du inne här på en hjärnröntgen. Ja, det var kul. Och till röret. Ja. Och de bilderna har jag här. Ja. Och jag har tittat på dem. Mm. Och när jag lägger ihop det som jag ser på de här bilderna med de motoriktester vi har gjort och den som du har berättat om, din tremor och rigiditet i handen, så är det rätt tydligt att du har Parkinsons sjukdom. Det är en ganska kort film.
Hur hårt klippte ni ner? Gud. Den var 1,55 i första klippningen när allt var med. Och sen klippte jag ner den till 1,30 ungefär, där det ska vara. Och sen tog jag in Lena Runge, som är Björn Runges fru och som är lärare på filmklippning på DI i Stockholm. Hon sa, det här behövs inte, det här har jag redan sagt. Det här fattar man ändå, det här kan du slänga, det här är inte roligt. Hon var stenhård. Så hon klippte ner till 1,09 och då var jag så här, oj, ja, det är ju tufft. Men hon hade extremt många bra poänger. Så jag la tillbaka några så här kärleksscener som jag inte ville bli av med, och då var den på 1,18. Men jag tycker att det går troll i det här att allt idag ska vara 2,45 liksom. Mm. Alltså så viktig är du inte med dina jävla stories. Och den här mådde jättebra runt 1,18. Jag tänker som flygplan är så här att de trivs på 10 000 meters höjd. Alltså det finns en höjdnivå där de mår bäst. Liksom. Står de still på plattan så rostar de, och går de för högt så spricker de. Men det finns en så här optimal höjd för flygplan. Och det här, den optimala längden för den här var 1,18. Då var det så här, där är klart. Det gjorde ont att slänga. Vi har slängt jättemycket roliga bra saker. Kan vi skicka morot till honom? Pratade ni om dopplereffekten? Nej. Men vi pratade om vad skillnaden är mellan tall och gran. Okej, okay, och vad är skillnaden? Gran har längre bar medan tall har kortare. Ja, fast det är tvärtom. Ja, okej. Okay, tvärtom då. Ja, men vi fick också besöka en knarkare. En knarkare? Mm. En riktig knarkare? Ja, en riktig knarkare. Vad sa knarkaren då? Typ att man inte får knarka. Okej. Okay. Hur gick det hos läkaren? Jo, de kunde inte säga något särskilt. Så att det... Vad har du gjort idag? Det finns ju en scen där som är rätt svettig. Man ska göra stand-up. Mm. Har du känner igen dig själv i det där något sätt? Att bomba så stenhårt? Du, jag har gjort det där. Och jag har också varit på 500 stand-up-klubbar när jag sett det där ske. Så den här scenen, absolut, folk tycker ofta att den här är jättejobbig. Det var det enklaste att göra. För jag visste exakt hur det låter och vad man säger. Och hur publikens reaktioner är. Och att det är lite nervös skratt i början. Och sen så försvinner det. Och så, du vet det här. Så den där kunde jag innan och utan till. Har du något sånt exempel du själv verkligen känner att det här var när jag bombade första gången typ? Ja, oja. Alltså massor. Alltså, jag har ju stått på scenen så där jättemycket och tänkt så här att jag går upp och jag är kul. Det här kan jag. Så där. Men jag har också sett det väldigt... Det är nog mer att jag har sett andra göra det som bara... Folk som snackar skit om svensk stand-up och så ska de upp och visa vad skåpet ska stå och så står de bara arga i 10 minuter. Folk fattar ingenting. Liksom, så, här. Så att... ja, det där... Det gör ont när kroppar brister. Det gör ont att lära sig stand-up. Det här nu då som sker här, det här är alltså själva mellanakten. Och i vanliga fall så brukar det vara fullt ställ just här. Det brukar liksom vara 40 ukrainska dansare, någon cellist på skridskor och man ska skjuta Lena Philipsson ur någon kanon. Men nu är det bara jag som är mellanakten. Vilket säger en... Ja, vad ställer ni? En lite konspiratorisk fråga, får man ställa det här? Ja, äntligen. Nej, men du är ju mycket i ropet nu. Och så är ju även Josefin Bornebusch, Johan Reborg och Felix Herngren. När har ni ert nästa sektmöte? Vi träffas ganska ofta faktiskt. Alltså inte alla i grupp, men så jag springer, alltså, på olika sätt så springer vi på varandra här och där. Men vi har ju inget sektmöte, men... Men ni har en hemlig order? Nej, vi har ingen hemlig order tyvärr. Det finns inte det. Men vi har väl alla hållit på ganska länge och är väl i någon slags fas där vi nu har, det är några grejer du behöver. Du behöver ju en teknisk kunskap, alltså hur man skriver och hur man gör och det man nu gör så här. Sen behöver du något att prata om. Det betyder att du måste ha levt ett tag, gjort lite grejer, gått på pumpen några gånger, varit med om någonting. Och sen måste du också ha ett kontaktnät där du
kan få igenom saker, så till att de blir gjorda liksom. Och de här planeterna måste stå lite på rad. Och det verkar väl kanske som att de gör det lite för oss ungefär samtidigt. Om jag ska försöka svara på riktigt på det där. Okej, så inga liksom uppsvettade griskultingar eller... Nej, tyvärr är det inte så. Nej. Hade det varit så enkelt så hade ju alla slaktat grisar. På den där trappen upp för Filminstitutet. Där, de där så blodet rinner ner i gatstenarna. Här kommer livet och du fattar. Stort och ofattbart. Du tänker du en stund, och sen har du levt klart. En sådan framgång på ett nytt område, är det liksom stärkande eller skälpande? Känner du dig orolig för att göra en till film exempelvis? Nej, det gör jag inte. Jag är lite för gammal för det. Men jag vet om hur krångligt det är. Sen är jag också realist i det här. Att jag vet hur svårt det är att få allt det här att stämma. Och så har jag läst massa manuska. Jag tycker allting är jättetråkigt. Det är inget jag vill göra. Så att det är liksom svårt att få till det här. Så jag tänker att om jag får göra en till så kommer den inte bli lika bra. Men då kan man också tänka så här... Alltså jag behöver något som är lite annorlunda för att jag ska liksom vara bra på det. Jag kan inte göra Jönssonligan. Jag är fel person för det. Jag tycker att då börjar jag så här, men är det inte kul om det är liksom elaka killen som är snäll? Du vet, jag börjar förstöra så här grundläggande så här, David Elenius, Peter Magnusson rullar liksom, som går som tåget. Det är inte jag. Jag måste behöva något konstigare lite. Jag är nog beredd på att nästa grej jag gör blir inte lika bra. Men det blir jag inte rädd för heller. Det känns helt okej. The difficult second album. Live long and prosper. Tja.